Hej och välkommen till Vimec. Jag tänkte vi ska gå igenom och titta på maskin. Se hur den är uppbyggd lite grann och vad som är vad. Vi kan ju börja under huven och titta där. Nu har man ju fyra vred på huven för att öppna. Så att nu ska vi sitta ordentligt. Som sagt, här har vi motorn. Och en kylare. Här har vi luftfilter. Ljuddämpare, spolarvätska. Batteriet sitter också här då. Motorn i sig, det är ju turbo och generator på den här sidan. Vad som kan vara bra att veta är att här nere har du dieselvärmaren. Om det skulle vara något du behöver åtgärda. Här sitter även då den elektroniska husenbrytaren. Vi kan gå runt på andra... Ja, vi ska stanna kvar tvärt här och se. Här har vi även pumpen för att pumpa hytten. Jag kan tippa upp den. Den här maskinen går ju hydrauliskt att lyfta hytten och komma in åt under. På den här sidan har vi lite mer grejer. Vi har kylarvätska. Vi har dieselfilter, finfilter för hydraulolja. Vi har för AC, påfyllning av olja. Du har på två ställen du kan fylla olja. Och så sen är det viktigt att den här generatorn. Men det ska vi gå igenom senare. Bakom den här plåten här. Här har vi påfyllning av hydraulolja. Vi har hjul, boggilådor. Boggilådorna är konstruerade så att det är två kedjor inne i dem. En kedja som går till det hjulet och en kedja. Det är bra det att man har delat upp det på två korta kedjor. Så sträcks de nog inte lika lätt. Har hållit väldigt bra. Vi har, här har vi då sprinklersystem. Här har vi den stora släckningsbehållaren. Och här under har vi för behållaren för detektorslingan. Här bakom sitter oljekylare och för AC. Kranventil har vi här då. Och bakom här ska vi se. Här bakom kan ni se behållaren för centralsmörjningsfett. Den här maskinen har ju centralsmörjning. Den smörjer både midja och boggestyrning då. Och det ligger hela tiden och smörjs för att minska slitage. Och här har du då själva adaptern där du snabbkopplingen där du klickar fast då. För att fylla behållaren. Ja, om vi går vidare bakåt så har vi kranen. Den här är utrustad med en FC45 från kranen. Och en CR200 grip. Du ser rotatorn här. Den har ingen bromslänk. Dubbelutskjut är det ju då på den här kranen. Vi har en likadan boggy som på framdelen. Men den här maskinen har ju dual steering system som det så vackert heter. Med andra ord så han styr både i midjan och här på boggen. Så boggen kan svänga. Och det sitter här under då. En stor lagring här där du den svänger runt. Vi kan se cylindrarna här till exempel. Så ser man en av cylindrarna lite grann utav han. Och den är ju då centralsmord hela tiden för att den ska ha maximal eller minsta möjliga friktion. Det här är ju mankar då. Eller bankar. Och så stötter. Den här maskinen har tre. Man kan ha flera. Utöka. Man kan ha förlängt lastutrymme också. Det finns som tillval. Maskin.
har vi en förvaringsfack bara. Så man kan förvara det man nu känner för. Otympliga verktyg eller annat. Vi kan gå framåt på maskinen. Så har vi ju två förvaringsfack. För att förvara saker man behöver. Till exempel hållare för hyttippning och annat. Verktyg, handskar. Som man kan behöva. Om vi går runt på andra sidan maskinen ska vi se. Har vi en likadant förvaringsfack. Fast den är lite mindre. Här har vi då slangen för oljepåfyllning. Vi har ett litet förfilter. Och man fyller på diesel här. Nu har jag ingen några, men man viker upp det här locket och så snurrar man upp. Så fyller man diesel där. Ja, då vi står här så ska jag visa er vars elcentralen där säkringar är. Så här ser ni säkringar till maskin. Och det finns instruktionsboken där. Vad som är till vad. Det står uppmärkt. Så man kan se F-numren här. Och följa då vad det är för. Ni ser här står F25 till exempel. Då kan ni enkelt titta igen i instruktionsboken vad den går till. Vi har även en del moduler. Det här är maskinmodul som styr allting. En liten lågeffektsenhet där dieselvärmare bland annat styrs ifrån. Och så har vi kommunikationsenhet för att kommunicera med maskinen. Den här maskinen är ju som sagt uppkopplad hela tiden. Och man kan starta dieselvärmare på distans. Ja, det var lite grann om den yttre delen.